Han heter Christer Lundgren. Med 6 mål och 7 assist toppar han poängligan. Ja, man har ju passerat 30 nu, så man har blivit mer en framspelare, kanske en avslutare. Han har varit proffs i 2 länder. England, kort session, division 3, Kina 3 månader. Han beskrivs av lagkamrater som äckligt trevlig. Ja, jag jobbar ju som utbildare så i teambuilding, så att förhoppningsvis har några sådana kvaliteter i alla fall. Är du trevlig på plan också? Inte alltid. Men det började trevligt för Umeå och snabbfotade Jon Eriksson. Han drar enkelt ifrån Patrik Eriksson Olsson och tvingar Stefan Berglund till en avancerad räddning. Umeå har både gjort och släppt in flest mål i serien. Här är ett utsökt exempel på varför det läcker i norr. På nytt födde Johnny Rödlund tackar för den. 1-0 efter en kvart. 3 minuter senare, Zoran Petrovic lyfter till kvicke Jon Eriksson som ser trevlige Christer Lundgren. Det är 1-1 och Lundgrens 7:e seriemål. Trevligt, domen visst. Västerås hade lätt att skapa chanser. Umeås försvar var ju minst sagt vänligt. Men antingen saknades kylan i avslutningarna eller också sprang hemmalaget offside. Mest spektakulär i Umeå, offensiv vänster mittfältaren Jon Eriksson. Men målvakten Berglund var väl påläst. Steve Galloway i samarbete med Christer Lundgren, idag ganska målhungrig. Men han och Galloway hade ingen lek i VSKs starka försvar. 32-åringen som framspelare då, gammaldags tjongfotboll som fångas upp av Steve Galloway. Pass i Pennanen heter backen som förgäves slänger sig. Det är 2-1 till Umeå. Västerås kommer tillbaka. I centrum finns Johnny Rödlund. Hans nick är lös, men riktig. 2-2. Ännu en toppmatch har slutat oavgjort. Och Västerås har nu en svit på 6 matcher utan förlust. Resultatet.